som ni tror att jag har suttit här och läst. Och det har jag gjort också. Men inte nu. Jag har bara satt mig här nu för att jag ska se bra ut på videon. Jag läste förut här. Men innan det så var jag på vänplatsen. Och idag hittade jag lite fynd. En grafräknare. En filmkamera från 10 år tillbaka. Och lite andra saker också. Detta är då ett nytt avsnitt i mina second hand fynd. Och jag vill bara tillägga att jag har inte köpt de här sakerna än. Jag kommer inte köpa dem heller. Men jag vill gärna dela med mig av det ändå. Okej, helt seriöst. Välkommen till veckans second hands fynd. Det är inte veckovis detta. Det är nästan någon gång i månaden gör jag sån här. I alla fall, det är en serie på min kanal där jag visar olika second hand fynd. Det kan vara allt från retro-prylar till vintage till intressanta och häftiga saker som jag hittar. Så idag då var jag på vänplatsen och hittade lite saker. En väldigt, väldigt spännande vinylspelare också som gick på USB som har kopplat till datorn. Riktigt häftigt. Ja, här såg du. Hej, idag tänkte jag visa lite second hand fynd. Jag kan börja med, först jag ska packa upp allting här först. Men här har vi en... En Sony 2009 kommer den ut ungefär, så det är 10 år gammal. Filmar full HD. Faktiskt helt okej. Det är 10 år gammal, men det funkar att filma. Så går det alldeles utmärkt. Okej. Okay. Jag ska fota, tänkte jag. Och så ska vi se lite second hand fynd. Ja. Det här blir bra. Jag ska hämta en sak. Vänta lite. Jag letar efter den. Kolla här. Här ser ni. Jag är utländsk och det har vi inte vi här. En datter kanske vi har någonstans, men jag vet. Aha! Ser ni? Sån. Nu kan vi ladda denna.
via dockan med en sån här. Så, för det står här. Jag ställer den. Här har vi någonting himla häftigt. Kalkylator. En grafisk miniräknare. Men den är inte den häftigaste faktiskt. För att den är häftigast tycker jag för sig, men den här är lite mer portabel. Det är sån här riktigt bra grej. Den här kostar, den här ligger runt 1,5 på eBay, men vi säljer den för 750 kronor. What a wonderful world. Där ja, tack så mycket för att du kollade så långt. Nytt material för någon dag, så håll er uppdaterade på YouTube, så ses vi där. Tack så mycket för att du kollade. Jag är lite hesalt idag, så ja. Jag ber om ursäkt om det varit lite skrovligt, men det är gärna, det får vara så. Ja, ha det gött, ses vi.